Tja, Fredrik här från Let's Fish Movies. Idag ska vi spela in ett nytt klipp där vi ska testa ytbeten. Det är en grundsjö och vi är riktigt taggade på att se om det går stora gäddor och om de är på hugget. Väderomslaget som har varit den här veckan är inte det bästa för just det här fisket. Men vi hoppas att de står där och väntar på våra ytbeten. Jag vart ju straffad genom att snagga av frillan. Så jag har ordnat ett litet straff åt Linus, för han förlorade faktiskt Dollar Store Fishing Challenge nummer 2. Så att det här är vad jag har fixat. En kanin direkt. Linus ska klä ut sig. Jag har inte bestämt hur länge han ska behöva ha den under dagen, men vi ser när vi kommer ut i sjön, får han hoppa i dräkten. Vi ska nu svarva på båten och be oss till sjön. Let's fish. Jajamän, nu är vi nere vid sjön. Linus håller på att fixa det sista i båten. Vi har slängt i spö, beten och allting. Linus, kom, jag ska visa dig en grej för dem. Vad är det nu? Vad är det här? Ja, vad är det här? Vad är det här? Nej. Vad är det här? Oh. Du förtjänar ett straff. Jag har losat frillan, jag har haft klänning på mig. Nu är det dags. Kan du indirekt? Det skulle bli 25 grader varmt. Ja, det får du stå ut med. Vi kör så länge du orkar. Oh. Kan du indirekt? Gå och byta om du. Det är bara Leo ser glad ut nu. Då kör vi. Och nu medan Linus byter om så tänkte jag presentera lite beten. Jag var nere på skeppa och köpte lite ytbeten. Det är gädda som står i fokus idag. Och jag hittade den här. Tror jag kan vara riktigt het och dra i ytan. Sen har vi även ankor. Lite utan krokar och även som kommer gå i ytan. Eller utan krokar. Det är som vi kan släpa över näckrosor och sjögräs. Sen kommer jag även köra lite walk the dog som jag kallar det. Sen har vi även den här som Linus vill testa. Går i ytan, gör mycket oväsen. En liten schysst tail på den också. Jag vet inte hur du, Linus. Nu tycker jag vi kör. Det är färdigt snackat. Ta med betena så har vi. Let's fish. Jajamän, kicka motorn nu så kör vi. Som du ser så är det en sjö som håller väldigt mycket näckrosor. Men vi har ställt oss nu på ett ställe där det är lite öppet vatten. Vi kommer ju kasta som sagt emellan här och försöka släpa våra beten över näckrosbladen. Och som sagt, Linus är redan igång. Fullt påklädd. Då kör vi, vet jag. Kunde det bli bättre än så här? Stå och fiska med en kanin. Har ni någon gång sett en kanin fiska så kommentera det gärna här under. Ja just det. Vi ska köra dagens shoutout. Skriv en kommentar om vad du tycker om våran kanal eller vad som helst om dagens fiske. Men börja kommentaren med att skriv jag älskar kaniner. Så ser vi vilken shoutout som blir bäst. Till nästa klipp. Första kastet. Jag tänkte testa den här. Den har ju lite så här
skyddade krokar bakom kroppen så att den här kommer dansa ganska fint över nekrosbladen. Som sagt, vi tar ett kast. Får vi se. Jag såg han börja jaga, vet du? Ja, jag såg också det rörde sig ytan där. Ja, men alltså han kom efter och sen klippte han det. Oj. Ja, du ser. De är ju här. Jag måste ju så hårt motor med de här. Jag gjorde typ inget motor. Därför tappar jag. Ja, då missar jag dagens första. Tog på en liten råtta här. Jag gick och tog på den här jorden. Gick upp och klippte betet på ytan. Och här kommer ett grunt flak, en sten, va? Nej, jag ser. Där, eller? Ja. Oh jävlar! Såg du? Ja, jag hörde. Åh, fy fan. Alltså, jag hann inte knappt landa, vet du. Åh, jävlar. Det högg direkt. Ja, för fan. Scheisse. Han smackar i direkt, vet du, där nere. Då har vi bytt ställe och lite längre ner i sjön. Man ser ju det som sagt lite öppna stråk. Det är de vi letar efter för att kunna dra betorna över nekrosbladen och emellan. Som sagt, Linus har haft två kontakter nu. Vi vet inte om det har varit abborre eller om det är gädda. Så att rätt som det så smäller det på här nu. Vad händer, Fredrik? Ja, det är så mycket nekroser och jag har ju bara en anka som har skyddade krokar. Så jag testade att slänga på offsetryggen, pigshad. Och jag hade världens attack här nere precis. Det är bara for nekrosblad och tyvärr så missar den ju. Men det höjer ju effekten och stämningen i båten direkt. Kasta igen. Jajamän, vi kör en gång till och se om man klipper. Står kvar där. Nej, ingenting denna kast. Men de står ju här. Det är ju så. När som helst kan du klippa nu. När som helst. Det här var en riktigt fin allé här. Vi ska hitta en annan sjö som är lite mer öppen, lite djupare. Men som sagt, vi får ju ta oss igenom de här små kanalerna för att komma dit. Vi har stött på en del grundtoppar som inte syns, men vi märker när motorn studsar lite. Så vi får hoppas att motorn håller den här färden. Vad säger du, Linus? Jag hör inte vad du säger. Jag ber att inte ha masken på, men jag ser ingenting. Han ligger här bredvid mig. Ska vi se vart vi ska? Jag tror vi ska däråt. Jajamän, Linkan! Kolla! Det är ner öppet! Kolla hur det öppnar sig! Yes! Yes! Oj, oj, oj! Oh. Kolla svanarna också! Åh! Oh. Glättnad! Yes! Jajamän, här! Nu hoppas vi bara på att det är ett gäddparadis här.
Det här hörni, det här. Vi har fiskat, haft en del fisk på oss sådär. Men där var det otroligt mycket näckrosor. Och sen kollade vi kartan och såg att man kunde åka en liten kanal in hit. Det här har vi aldrig fiskat förut. Så vi får se om vi lyckas lura någon jäkel och popper. Let's fish! Nu ska vi se här vad vi ska slänga på. Måste ju prova den här nu när vi har öppnat. Hitta lite mer öppet vatten. Så den här öppnar vi. Nu kör vi lite unboxing här. Oj, oj, oj. Den är fet alltså. Och sen V-stopp. Du ska få den att rotera sen V-stopparna. Sådär ja. Vilket ljud. Ja, men det här är det. Åh, det här får en skit på dig. Ja. Så smäller det på den här, då blir man ju livrädd. Men Linus ska få lite dispens. Det är 25 grader ute. Solen steker. Han håller på att dö i det här. Oh. Tyvärr så har vi... Mitt mål var ju att han i alla fall skulle lyfta en gädda i dräkten. Men eftersom att han får dispens den här gången så kanske det blir framåt hösten när det är lite svalare. Då kanske vi kan ha med dräkten ut på ett annat gäddfiske. Vi får se vad det blir. Men som sagt, du får ta av dig masken. Får ta av dig dräkten. Vi ska käka lite lunch nu. Sen ger vi oss ut på det här öppna vattnet. Testar av den här sjön. Får vi se vad resten av dagen ger. Ja, då är vi, lagar vi lite lunch här ute på sjön. Idag har vi med oss en grill. Det är viktigt för bra mat. Idag har vi baconhamburgare. Med lite fin cheddarost på. Lite sallad, gurka, lite olika dressingar. Det är där vi ska få i oss idag på sjön. Vi kan behöva lite bra mat nu när vi... Fisket går inte så bra idag så. Drar vi på locket här så... Osten drar åt sig ordentligt. Och så får ni se när de är klara. Då är de klara här av hamburgarna. Ska vi snart kasta upp dem här på... Jag har gjort ordning här lite. Så det här ska bli riktigt bra. Ja, Ovan. Superburgaren. Ta en tugga, vet jag, får vi se om det duger. Är ni med nu då? Hallå. Den var jävligt fin. Jag tror att det här behöver vi för att få upp självförtroendet lite, upp med humöret och sen måste vi gå ut och ta lite gädda alltså. Det går trögt för oss idag, men så kan fisket vara. Vi kämpar vidare. Åh, vad rädd jag blev. Då är vi igång efter lunch, första kasten här, våra två. Kör varsitt ytbete igen. Vi ger inte upp hoppet om det här. Fast det har varit riktigt trögt. Vi har haft 4 hugg på ytbete. Nej, 3 på ytbete och 1 på en gig. Men vi kämpar på här och testar om vi kan lura någon liten parvel. Och tacka Macke från Skeppa Sportfiske som har bjudit på 2 anker som vi har fått lov att testa idag. Så nu hoppas vi att gäddorna är på hugg här så vi kan få lite fisk. Det
Skulle ju vara kul att se en stor jävla plog komma efter den här nu. Jag har inte hoven redo. Och löst livbroms. Jag vet inte hur bra den är, men. Och sen MacRubber. Oh. Bara fortfarande. Ja ja ja. Se till att du är klar. Ja, ja ja. Jag måste hålla spel som fan. Är du med? Nej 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 nej. Vänta. Jajamän. Linkan. Och vänta, vad kaos här, vet du. Vad tror du? Oj, oj, oj. Snyggt. Oh, boom. Ja. Som sagt, ytbetena har inte levererat. Vi slänger på lite offset-riggat. Boom, säger det. Här, Linkan, din fisk. Oh! En riktig argsint skogsgädda. Ja, det här vi kämpar för. Han är inte så långt tyvärr, men han är riktigt mörk och fin. Alltså. Nu ska vi mäta lite snabbt och se. Det ska bli det roligt att veta. Han är 76 centimeter. Nu ska hon få simma hem. Äntligen! Åh, vad skönt det var. Så jäkla bra. Åh, nu tar vi en till, hoppas jag. Let's fish. Oj, den är jätteliten. Så. Orange, eller lila var ju. Ja, en liten abborre i alla fall. Det var det jag ute efter med det här betet. Den var väldigt mörk. Oh, väldigt liten. Väldigt liten. Men det är fisk. Det är fisk i alla fall. Jag slipper få den fula namnet. Ja. Som vi inte ska nämna. Hej då. Bye bye. Är det gädda? Ja, oj oj oj. Eller? Jo, det är nog. Här kommer han surfa på ytan. Oh, det är en liten. Ta inte mitt bete, du snäll. Nej, det gör han inte. Lyfter du? Tafsen. Japp, tafs. Jag gillar inte de små jävlarna. Nej. Jag släpper åka, va? Ja, gör det. Ska jag släppa gädda? Ska vi simma hem? Det fiskar efter. Fortsätt. Såg du inte? Jo, jag såg att det rörde sig bredvid. Nej, det är ingen. Nej! Fortsätt. Jävla kul! Vad fan? Och den där tog duktigt över sidan. Kör, oj, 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 oj. Jag menar inte att blocka dig. Vad gör vi, Franco? Ja, vi står i Amazonas.
Och fiska träskgäder. Fiska träskgäder känns det som. Vi är på väg hemåt, fiskar av den här kanalen lite. Jag kör in på lite coola ställen så fri får kasta lite. Men nu ska jag också dra ett sista kast i alla fall. Så hoppas vi kan dra en i alla fall till. Åh, oh, jävlar! Plöjer vass! Yes, då är vi strax tillbaka där vi började. Och ja, vi ska ta några sista kast här. I mellan näckrosbladen, över näckrosbladen, under näckrosbladen eller vart nu fisken kan stå. Får vi en sista fisk så får ni jättegärna tumma upp videon en extra gång. Det skulle vi uppskatta. Men vi drar några sista kast här och så gör vi en avslutning uppe på land sen. Yes, då är dagen slut för idag. Vi har haft ett väldigt trögt fiske. Det har varit väldigt dåligt. Men vi har haft väldigt roligt. Käka god mat. Ja, haft det väldigt trevligt. Solen har skinit som bara den. Har nog bränt oss lite här men... Ah ja, sånt här är fisket. Nästa gång så kanske vi har ett race istället. Vi får se. Ja, man får ju nöja sig åt det lilla. God mat, Linus plockade en hyfsat bra tävlingsfisk i alla fall. Vi får vara nöjda med det. Ytbeten, det är något vi kanske får prova framöver. Den här sjön, det var lite tätt med näckrosor och annat. Så det blev ju lite svårt att få till det fiske som vi var ute efter egentligen. Men jag tycker det var kul. Linus har förtjänat ett straff med kanindräkten. Och han gjorde det riktigt bra, stod och svettades där ett tag. Ja. Men jag tänkte så här, kan vi få 500 tummar upp på det här klippet? Då kör vi en ÖB Fishing Challenge. Och ni som vet vad det innebär, ni slänger på en tumme direkt tycker jag. Så glöm inte att prenumerera, så ses vi snart igen. Skitfiske på er. Let's fish.